Har du tänkt på en sak? Om du har en relation med en människa som alltid ondgörs över bidragsbehövande, hemlösa, missbrukare, psykiskt sjuka, människor som mår dåligt psykiskt eller utvecklingsstörda eller sådana med funktionsvariationer. Precis så kommer den här personen att behandla dig den dag du mår dåligt. Om det är en relation med en människa som behandlar servicepersonal som typ människor som jobbar i en affär. Eller människor inom vården, lärare eller så. Personen i fråga behandlar dem som skit. Skäller på kassapersonal för att ett pris har gått upp på en vara. Eller bara studera hur de behandlar människor som jobbar inom alla serviceyrken. Precis så illa kommer personen att behandla dig den dagen personen inte har någon nytta av dig längre. Så vill du ha en relation med en snäll och trevlig människa som du vill trivas med, titta först och främst hur den behandlar andra. Pratar om andra. Men framförallt, behandlar andra. Det var dagens Tant Ylva-tips.